Beautiful football. Goalkeeper is annoyed with himself because he did get a piece of it. Not quite enough. I mean, it was half a hand, wasn't it? But it was... Jag vill säga att FIFA 18 är det sämsta FIFA i den här generationen hittills. Och jag, nu tänkte jag prata om varför. Första punkten är gameplayet. Sannolikheten att några av er har spelat FIFA 18 är nog ganska hög. Och då kan ni ha märkt att FIFA 18s gameplay är helt jävla okonsistent. Låt oss säga att första matchen kanske spelarna är fulla av energi och springer och jagar bollen. Du bryter bollen så fort motstånd passar. Det är jättelätt att skapa chanser och allt sånt. Nästa match däremot så känns det som att även om du fyller på konditionen så kommer spelarna vara hemma. Du kan ha samma taktik, men spelaren kommer ändå bara vara hemma i försvaret och trycka och öppna stora hål som alltså motståndarna ibland nästan bara kan springa förbi. En annan grej är också att gameplayet är okontrollerat. Vad jag menar med det är till exempel delay, som jag tror alla upplevt som har spelat FIFA 18. Antingen så passar den direkt, antingen så passar den efter 2 sekunder, eller tredje alternativet, du passar inte ens för motståndaren hinner byta bollen. Och det är det här jag hatar så otroligt mycket med FIFA. Det kan vara en av de största anledningarna till att ingen spelar FIFA 18 nu längre typ. Grejen till att de gamla FIFA var så roliga och många fler spelar om. För det första så lade EA inte ner lika mycket energi på att skaffa pengar. Och för det andra var det mycket lättare att dribbla förbi försvarare. Så man kunde liksom kontrollera spelet själv. Man kunde göra som man själv ville. Om ni spelat på spontanmatch i proffsklubbar, har ni kanske märkt att det är så otroligt svårt att spela, alltså fint spel. Det är alltid så att typ alla 5 spelare jagar efter bollen. De byter sida, alla 5 spelare jagar efter bollen dit också. Det är nästan ingen som håller sin position. Det är så otroligt svårt att försvara. Alltså, det är som att spelarna springer på is, bokstavligen. Och du kan ju släppa alltså, kontrollen och spelen kommer springa typ en sekund till. En annan grej med försvaret är att AI-försvaret är katastrofalt dåligt. AI-försvaret är ju det försvar som sker när du inte kontrollerar försvararna. Och det är bara katastrofalt dåligt. Om ni har FIFA 17 och FIFA 18 tillgängligt, spela 2 matcher av dem och jämför. För FIFA 17, som enligt mig är det bästa FIFA, är alltså gameplayet så mycket bättre. Det är så mycket bättre. Jag förstår inte ens hur EA kan ha fuckat upp så mycket att det har gått från ett så bra gameplay till så dåligt gameplay. En annan grej kan vara att det gör sig med Neymar. Han kanske kontrollerar Lindelöf som har typ så 72 i pace. Det kan hända att jag springer om honom, men han kommer ändå hinna kapp. Spelar som en långsammare, en snabbare spelare hinner kapp dem. Och till och med ibland är snabbare. Det kan vara att de är bakom dig, det kan vara att de är bredvid dig. De kommer ändå hinna kapp dig. Du är körd. En annan grej som stör säkert jättemånga om ni spelar viktiga matcher är att röda kort och straffar och frisparkar är bullshit. To get the equalizer. Oh, that's great defending. Oh, it's a penalty. What a moment. Hela den här videon kommer stärkas upp med gameplay så att jag ska kunna bevisa mina argument. Och jag har faktiskt ett till gameplay här där jag tror att jag är med sista man och ska springa förbi, tar en brutal tackling bakifrån och får inget rött kort, inte ens något gult kort. Comes the corner. Oh, a touch will do. Defender has to be quick. Oh, it's a penalty. Out here. Yeah, one or two of the opposition waving the imaginary cards, which you never like to see. Om EA inte ser de här misstagen och tar tillvara på och förlöser dem, så kommer det hända att jättemånga slutar spela FIFA. Det kommer inte vara så populärt längre. EA kommer i slutändan förlora mer pengar, eftersom att ingen vill köpa packs, ingen vill spela spelet i sig själv, ingen vill köpa spelet. Det gör ont i själen som en äkta FIFA-spelare att säga att PES
har på riktigt blivit bättre än FIFA. Och det är sant. De har lagt in David Beckham till FIFA, till PES. Men varför PES är bättre är till exempel att de har mycket bättre responstid. PES har verkligen lyckats med grafiken. Alltså spelarna är så otroligt lika. Men har ni till exempel sett den här killen? Det är EA som gjort det här. Alltså han är med i FIFA 18. Det är Dembele från Barcelona. Jag menar på riktigt, de har missat alla detaljer. De har inte satt någonting. Det är som att de har gjort det i Pro Clubs. Nej, men i stort sett så hoppas jag att ni har tyckt om den här videon. Och om ni har gjort det får ni gärna tumma upp den. 100 likes så kommer jag göra en video på FIFA 19 också. Tills nästa video får ni ha det så bra. Tumma upp. Glöm inte att sätta på notification så att ni inte missar nästa video. Och prenumerera om ni är nya, så ses vi då. Ha det så jättebra nu allihopa. Och hej då. I've got to be careful with these early challenges. The referee's penalised that one. He's got to go. Whether he thought he could get the ball fairly, he certainly didn't.